Nej, vad fan. Nu spelar jag in. Så är det ibland. Ja. Vill du ta lite vinkel upp? Jajamän, fixar jag. Just nu filmar jag så får du hålla upp lite snyggt. Där ja. Ja, nu har Martin på här redigt böj. Jävlar i helv. Den är fet den du. Får vi höra ett vrål? Ja! Oj, oj, oj. Vilken spöböj alltså. Du, den sticker bra där. Ja, den är nacken. Den står lax på. Får du det? Härligt Martin. Jag ska hålla upp den här nere. Fy fan vilken god bil jag har på den nu du. Det är jävla. Det är gott. Oj, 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 vilken spöböj. Tjola, fiffa. Ja, du vet. Detta är Eldorado just nu faktiskt. Det var länge sedan det var så här bra fiske i morgon. Eller, vad tror du? Det är bra nu, ja. Ja, det är god spöböj alltså. Jag ska se om det kommer någonting här nu då. Oh, det är en fin öring nu. Det är en jävla fin öring. Gott det. Ja, kolla vilken öring. Den du. Oh, det är en femma, sexa ju. Femma i alla fall kanske. En fin öring. Det är en jävla fin öring. Vad säger han? Det är roligt. Alltid lika roligt. Vi ser här kan vi nog. Vi ser. Behöver du hjälp med landningen? Nej, det är nog lugnt. Då tar du. Ja. Kan jag få in den här, ja, precis. Gott det. Det är en jävla fin öring ju. Ja, det. Nu hänger Alva löst. Ja, fint. Gott ditt. Fan vad gött det. Ja. Oh, där var han uppe och vältar fint. Helvete. Ja, den är stor. Ja. Uff. Oj, oj, oj. Den är jävligt fin du. Ja, så tack. Shit, vilken öring! Ja, det är en riktigt fin öring, Hanne. Gott, Martin! Nu kommer han här. Nu kommer den här, ja. För fan. Jag vill han inte. Nej. Kolla, Martin! Oh, vilken grann öring, du! Jesus! Kolla den du! Kolla! Kolla här vet du! Oh fy fasen nu! Får vi se ett brett smile nu? Kolla du! Fy fan! Den här är över 6 tror jag. Ja, det tror jag med. Det tror jag med. Då tar vi och väger han. Ja Martin, han har jävla fin 6,7 kilo. 82 centimeter. Vilken fisk alltså! Det är bra fiske nu. Jajamän. Nu är han på get. Åh, oh, där tackar han för den fighten. Åh, oh, det känns... Underbart! Fan vad gott. Ja, det är gott. Ja, det är ju fin avslutning här. Det är inte så mycket fisketid kvar nu ju. Men vi kör lite till.